Bobinas da Luz. Olha lá, com a variedade. Bora! Bora! Thank you.
Oh.
Så vi ser vem som är
är då Geir Arnestad. Thank you.
Då har vi spangen uppe på en andra plats. Simon Gustafsson som i andra tiden. Just nu är allra sist. Marcus Nysmed, au! Oj, vad hände?